Hallå, jag höll på att ha köket för fullt. Det är den 14 februari, fredag. Oh my god. Det är fredag den 14 augusti. Och klockan är alldeles strax 5:50 och jag vet detta för min klocka ringer snart. Ni vet ju om att jag har hållit på med en skrivbok hur länge som helst till och från med mina färgpapper och sånt. Nu har jag gått över till den här igen. Här har mina färgpapper, de som jag har klippat och klistrat och gjort. Ska vi se här. En sån. Det är vad jag ska ha att äta, frukost, lunch, mellanmål och middag och vad jag ska göra idag. Under dagen helt enkelt. Inga tider, ingenting utöver tvätten helt enkelt. Eller om jag planerat in en tid med någon. Så det är skitnice. Så jag har i planeringen idag vad handlar. För jag frågar mamma i onsdags om hon kunde handla som idag. Hon var lite osäker förra helgen. Ja, men hon kunde handla. Alltså jag har så ont. Jag ska släcka den ena lampan bara. Där. Det blir fortfarande mute ljus. Men jag tänkte faktiskt sätta er här. Som jag brukar göra när jag är lat. Och denna planeringen kom. Alltså jag tycker ju om almanackor, jag älskar almanackor, jag älskar att planera till en viss del. Men sen har jag ju inte som, jag har inga möten, jag har inga samarbeten, varken som med YouTube eller med Instagram. Så jag har ingenting sånt att planera in. Så det är ju hemmafix så jag får planera in helt enkelt. Jag har planerat in hela nästa vecka. Det var, nu är fläkten igång, vänta. Så, jag startar den sen. Men alltså då får jag förhoppningsvis ett hem. Alltså det är inte det att jag inte har ett hem, det är bara det att ni vill inte se den här skiten. Och liksom, soffan är belamrad med kläder, men det är rent, det är torrt. Jag ska bara liksom ta mig tid att tejpa de här grejerna och hänga in på galge. Men gör jag det? Nej. Men i alla fall, jag har varit duktig. Jag ska checka av sen med att kryssa. Sen. Så får vi se om jag har det kvar på köks. Alltså min hjärna, den höll på att brinna upp. Oh my god. Köksdörren till whatever, där jag visar er. Alltså, jag har tappat ordet. Jag har tappat det jävla ordet. Helt sjukt. Men i alla fall, ni vet vad jag menar. Om jag har det kvar där, om jag har det i den här pärmen. Jag vet inte riktigt hur. Men jag kan ju ta ut. Jag kan göra det. Jag måste snart ta igång fläkten igen för jag höll på att smälta. Men jag blev inte färdig med disken. Det gör inte mig jättemycket för jag ska pausa nu i en timme och sen ska jag faktiskt försöka börja igen. Och när jag är klar där så ska jag ta min sista dusch. Och sen ska jag gå och lägga mig nästan till där vid 9-ish. För jag ska träffa min kontaktperson imorgon och prata med henne om en sak. Om den här ansökningsblanketten till Grismarsan. Och jag betalar telefonräkningen själv. Jag hör att det låter så jävla idiotiskt. Men min gud man betalar mina räkningar med mina pengar. Så bara för att jag säger att jag betalar telefonräkningen själv så gjorde jag det själv. Jag skannade
på pappret och så, alltså det gick så smidigt. Men jag har aldrig gjort det själv. Jag har inte fattat på mig det. Så det var jätteläskigt. Men nu är den betald. Så nästa månad när den kommer så ska jag ta den på autogyre helt enkelt. Och boka in min kontaktperson som hjälper mig att ansöka om det helt enkelt. Och det ska inte vara några större problem. Och det var ju inga större problem med Telenor. Jag hade ju autogiro på den också. Så att det är bara hyran som inte är på autogiro. Jag ska titta på TV. Där är paus emellanåt. Så emellan pausen ska jag portionera ut AG's Bilarm. En gott och blandat i samma påse. Och Giflaj i alltså andra påsar, för att de kommer jag ju frysa in och ta ut när jag ska ha timmen innan. Och sen ska jag dela chokladet i två och två i rutor och lägga i en sån, fast inte i denna då, men en sån här med lock in i kylen. För jag får lov att ta två rutor om dagen. Från söndag till fredag blir det. Så jag får lov att ta två rutor idag. Jag åt jättemycket igår. Så nej, alltså jag har ätit alldeles för mycket nu. Så att jag har faktiskt gått upp i vikt. Jag har inte tränat på 2 veckor. Jag tränar inte jättemycket under semestern. Så liksom... Man har sina dippar, man får lov att ha det. Nu är det slut med det för mig. Att, jag kan inte bestämma att jag ska bli frisk till imorgon med mitt psykiska. Men jag kan i alla fall försöka påverka det. Det var jättejobbigt att handla, by the way. Jag ville bara hem. Det var inte mycket folk. Det var bara det att jag ville bara till min trygga lya helt enkelt. Så jag fick mycket pengar över. Jag vet inte om jag har placerat det rätt. Men vi får se lite. Jag får... det är ju så att jag sparar ju till en ny telefon. Jag pratar om detta varenda månad känns det som. Om det är så att jag känner att det fattas pengar någonstans, så får jag ta därifrån. Ingen annanstans. Så alltså, hur ligger det till? I alla fall... Jag ska starta TV:n. Jag ska puffa i mitt öra. Jag ska dricka vatten. Jag ska sätta på fläkten. Vi ses imorgon. Eller det gör vi kanske. Vi kanske ses imorgon. Vi ses när vi ses. Så ha en bra kväll.